Hej hej! Nu ska jag byta packning på min kamin, en Contura 556. Där packningen har bränt sönder fullständigt och nu brinner veden upp på nolltid eftersom den suger tjuvluft genom fönstret. Så jag börjar med att ösa ur aska och sånt. Så passar jag på att dammsuga ur den lite också. Packningen till en sån här Contura 556 är en 10 mm packning. Jag har köpt ett kit på Biltema. Där ingick packning och en liten tub med lim. Både packningen och limmet räcker ganska precis till en sån här lucka. Jag tror det kostade 149 kronor. Så då var det utdammsuget och hyfsat rengjort där i. Så nu börjar jag med att riva av den gamla listen. Och den släpper relativt lätt. Det blir inte mycket kvar i botten. Det blir några fläckar med packning kvar. Det tar jag med ett stämjärn och får skrapat rent i botten någorlunda så att limmet ska få något att fästa i. Och när jag har fått skrapat ut det värsta här så tar jag packningen och kollar att det faktiskt är en 10 mm packning som ska vara där, och det är det. Det passar utmärkt. Så då tar jag fram det här limmet. Det var något keramiskt lim som tål väldigt höga temperaturer. Det var visst lite packning kvar som man får peta bort. Jag vet inte hur noga det är att få det rent i här, men det är ju bra om åtminstone packningen får plats i spåret ordentligt. Så, då börjar jag sätta i limmet här. Och jag fyller på relativt ordentligt med lim. Jag tänkte det är ju ingen idé att ha kvar något lim i tuben, utan jag ser till att använda hela tuben till det här packningsspåret. Och som vanligt, prenumerera gärna på min kanal och tryck på like-knappen så blir jag himla glad. Så, nu har jag snart fått dit allt limmet. En gång var det någon klump i här som gjorde att det var svårt att få ut limmet. Jag klippte bort den biten för det går säkert på i 5 minuter med att peta för att få ut det sista där. Men nu är allt på plats. Jag börjar med att bara snoppa av packningen så att den blir jämn i kanten, för den har fransat upp sig lite när den har legat i paketet. Och sedan trycker jag i packningen utan att sträcka den för mycket. Drar man i packningen så kan man sträcka den så att den blir väldigt mycket tunnare. Men jag vill ju ha kvar så att det ska isolera ordentligt i dörren. Och dels så går ju packningen in i det här spåret som är där. Och den klibbar fast rätt bra i det här klistret. Så att är man bara lite försiktig och trycker på här så sitter packningen kvar allt eftersom man petar i den. Den släppte lite granna ibland, men det är bara att trycka med tummen så är den tillbaks igen. Och det här är ju hela längden jag håller på med. Allt jag gjort var att frisera bort lite i början där för att det skulle bli jämnt. Och nu när jag börjar närma mig slutet här så ska jag mäta in och se var jag ska klippa av packningen någonstans. Eller packning, det heter tätningsrep enligt Conturas papper här. Så jag snoppar av den med lite för lång.
Så att jag får lite kvar att jobba med när jag kommer till slutet här. Och där är cirka 1 centimeter som de går omlott, så jag klipper av den precis där och pressar i den. Och där sitter ju den rätt bra. Så att när den sitter som den ska så tar jag och stänger dörren och låter det trycket bli det som håller den på plats, så får den stå stängd en liten stund innan jag gör upp eld och får det till att torka ordentligt. Det var allt för idag och som sagt, prenumerera gärna på min kanal. Tack och hej!